Klart. Ett. Två. Kör. Samtliga ser ut att vara felfria iväg. Då galopperar två Cesar FC. Lämnar då ett Larance till ledningen. Tillbaka efter galoppen två Cesar FC. Från tillägg så är det tre Soltörsten som tar ledningen för fyra Pelpers Robert. Och bland premhästarna så är det fem Soloddy som hittas invändigt på utsidan sex Höst och Astrid. Ett Larance som alldeles strax kommer upp till 500 meter. Miljonären i fältet, två Cesar FC, närmar sig kraftigt där bakom när vi kommer upp till halvvarvspasseringen. Vi får ett halvvarv på 24,4 klockan på ett Larance som alldeles strax har två Cesar FC i ryggen. Då kommer vi till 500 meter även för kallblodskvalet, tre Soltörsten. Klockas till 500 meter på en 57. En 57 och för premiehästarnas del kommer upp till 500 meter på 2,05. Ett Larance som nu har två Cesar FC på utsidan och kommer upp till 1000 meter. Ett Larance som tränas av Thomas Lönn, körs av Bosse Landgren. Har gått premie i karriären, gör nu sitt kval. Kommer till 1000 meter på 1,21,5. På utsidan hittar vi nästa Thomas Lönnhäst, det är nummer 2 Cesar FC som har tjänat drygt 1 miljon i karriären. På sina 77 starter, tagit 11 segrar, blev tidigt under karriären även trea i ett Marganlopp på Solvalla för 4-åringen. De är sida vid sida, de snart kommer upp på 1500 meter och då kommer vi upp till 1000 meter för kallblodskvalet och plockar vi det till 1,53. En 53 alltså för kallblodskvalet. Den tiden är klockan var 4 Pelpers Robert. Tre Soltörsten haft marklust under vägens gång. 1000 meter för premiehästarna. Klockan är till 2.03,5. Och där är det fortsatt oförändrat med 5 Soloddy invändigt. 6 Höst på Astrid på utsidan. Och då kommer kvalhästarna in i slutsvängen. Framme så är det två Cesar FC som har tagit ledningen in mot upploppet. Ett Larance finns kort där bakom. Denna duo har då upploppsrakan kvar. Cesar FC och ett Larance tagit sig över mållinjen. Alldeles strax med halvvarvet kvar till mål så hittar vi fyra Pelpers Robert som tränas och körs av Jan-Olof Åberg som nu går in i slutsvängen. En bit bakom, tre Soltörsten tränas av Bertil Modig. Det är Ulf Eriksson som kör tre Soltörsten som nu går in i slutsvängen. Alldeles strax också halvvarvet kvar för Micke Cedergrens premiehästar. 5 Soloddy med Billy Svedlund hittas invändigt. På utsidan finns tränaren själv, Micke Cedergren med 6 Höst på Astrid. Inför upploppet 4 Pelpers Robert. För upplopp kommer nu även 3 Soltörsten. Pelpers Robert inkommer över mållinjen och då samtidigt inför upplopp kommer premiehästarna 5 Soloddy tillsammans med utvändige 6 Höst på Astrid. Soltörsten passerat mållinjen, inkommer 6 Höst på Astrid via andra spår, invändigt 5 Soloddy.